Glass sandwich med granola cookies. Den ultimata frukosten. Så här gör du dem. Till kakorna behöver du 1 dl smält kokosolja. 1 dl lönnsirap. 2 dl bovetefinger eller havregryn. 2 dl granola. Det är bara att ta din favorit. 1,5 dl fullkornsvetemjöl. 1 matsked majsstärkelse. Och 1,5 tsked bikarbonat. Och sen är det bara att blanda väl. Fördela 10 klickar kakdeg på en plåt med hjälp av en glasskopa. Platta till dem lätt med handen och grädda dem sedan i 175 grader i 20 minuter. När kakorna har svalnat lägger du ihop dem två och två med en kula glass emellan. Och jag står här och väljer mellan Frills 3 olika smaker. Det är ju som en fryst smoothieglass på bara naturliga ingredienser. Jag kommer nu ta deras Refreshing Green som är full av goda grönsaker. Okej? Kan det bli en bättre start på dagen? Fler recept hittar du på vegomagasinet.se.